Tjenare, Stefan här på Olsson Parts. Idag tänkte vi prata lite om ett extra uttag för traktor. En 6.2-ventil, ett färdigt paket som vi har på vår webb. Här har vi en case som den har bara ett dubbelverkande hydrauluttag bak. Och traktorägaren behöver fler. Så då tänkte vi sätta dit ett sånt här idag. Då har jag förberett med att göra hål i skärmen här, så tänkte jag ska hänga den här ventilen på insidan skärmen här. Så där, då har vi äntligen fått dit den. Nu är det ju lite elektricitet vi måste koppla också. Eller lite el, vi måste in med en brytare till magneten. Men annars är det bara att stoppa i hydraulslangarna här i de befintliga uttagen. Och så har vi då istället två stycken dubbelverkande funktioner. Så där, då har vi fixat så att vi får ett extra dubbelverkande uttag med hjälp av ett knapptryck in i traktorn bara. Så nu kan man göra lite mer grejer eller få lite fler hydrauliska funktioner och lite andra redskap som kräver detta bakom traktorn. Yes, gå in och kolla på www.olssonparts.com där vi har ett par alternativ av denna färdiga lösning. Hello.